her! Nu sitter jag här på ett golv och är sjukt ful. Det är bara för att jag ska träna. Idag tänkte jag att vi kör en Jimmy tester och träna. Det är sällan jag har gjort det. Men jag tänkte att det kan ju behövas. Så snart är det guldtuben och då ska man gå på en röd matta och looking fierce as fudge and you know the drills. Och då känner jag liksom bara, hallå, då kanske jag borde komma i form. Så då måste jag ju träna en gång. Så då tänkte jag att då gör vi det tillsammans. Let's do this. Den första grejen som jag tänkte vi kan göra är sit-ups. Okej, nu lägger jag mig. Okej, ska vi göra 10? 10 känns ju som en bra grej. Vi gör 10. En. En. You can do this. Vi håller fast lite med foten här. En. Två. Jag måste ha lite stöd här. Tre. Fyra. Oj, jag kan inte ta in. Fyra. Fem. Sex. Tio. Oh, det där var tungt. Oh, shit. Gud, jag tror jag har fått en magruta. Okej, vad ska vi nu hitta på? Jag kan göra såna här andra sit-ups som man tränar med nedre magen. Lägger vi oss igen. Då ska vi ta en. Nej, vänta. Jag måste hålla i mig. Jag kan ju hålla i mig så här. Jag ligger så här istället. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Jag måste bara ta en paus. Sex. Här. Vet du, jag kan inte träna magen och mer. Alltså, jag kan inte träna mer mage. Vi måste göra något annat. Åh jävlar, bara snurrar i huvudet. Jag är inte född för att träna, kompisar. Okej, men ska vi göra armhävningar? Vi kan göra armhävningar. Det kan inte vara så svårt. Okej, ett. Det kan inte vara så svårt. Det gick inte så bra. Vi testar igen, vänta. En. Jag kommer inte upp. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nio. Tio. Åh gud. Alltså att det finns människor som på riktigt gör det här frivilligt. Vad är det för fel på er? Vi kan göra såhär squats. Squats. Jag vet inte vad de heter. Squash. Vi kan göra fem. Fem squats. En. Jag vet inte riktigt hur man gör. Två. Tre. Fyra. Fem. Det där blir enkelt. Sex. Sju. Åtta. Nio. Tio. Alltså det går ju bra det här. Alltså jag börjar svettas jättemycket. Gud, vad varmt det är. Skitvarmt. Hallå, blås. Alltså, mitt huvud håller på att explodera just nu. För jag har inte tränat så här hårt på flera år. Så jag känner som mest sparat. Så att jag inte liksom dör i typ någon hjärtinfarkt eller något. Så det är bäst att stänga av. Jag får låta att den blir lite kort. Men jag klarar inte det här mer. Vi får hoppas liksom att det här gav mig liksom en form till guldtuben. För att jag kan inte göra det här mer. Nej, men jag hoppas verkligen att ni gillar den här videon. Och för om ni gjorde det så får ni jättegärna trycka på gilla-knappen, lämna en kommentar ner och trycka på prenumerera-knappen så blir jag superglad. Och ni får det bra så länge. Hejdå! Jag kan inte fatta att det finns människor som frivilligt gör det här. Flera gånger i veckan. Man bara, alltså jag mår inte bra. De som säger att man mår bra av träning, de ljuger. För jag har jätteont i huvudet nu. Och det hade jag inte haft om jag hade suttit i soffan och ätit chips. So fat, y'all.